Hej, jag heter Maria Helena Karlqvist och jag jobbar här i Hammarby församling som församlingspedagog med inriktning på undervisning. Eftersom vi befinner oss i en minst sagt speciell tid, vi kan inte träffas fysiskt på samma sätt som vi har gjort tidigare, så kommer församlingen att försöka i görligaste mån att nå ut till er med digitala sändningar via sociala medier och så vidare. Jag kommer att komma till er med en teckenspråkskalender som kommer att bestå av ett ord och ett tecken per dag. Fokus kommer att ligga på advent, på jul och på kyrka. Är man inte så intresserad av teckenspråk men kanske ändå vill lära sig lite mer om vad betyder advent, varför har vi adventsstjärnor och så vidare, så får man jättegärna fortsätta att titta. En vanlig fråga som jag får, som jag tänkte jag skulle ta upp innan vi kör igång den här kalendern, det är det någon skillnad mellan teckenspråk och till exempel tecken som stöd? Och svaret är ja. Teckenspråket är ett eget språk. Man har en egen grammatik, man använder inte sin röst. Tecken som stöd och även tack, tecken som alternativ och komplementerande kommunikation. Där använder man rösten. Man har lånat in tecken från teckenspråket. Men man följer helt det talade språket. Och ibland så skiljer ju det sig åt ganska markant, speciellt grammatiskt, mellan då teckenspråket och mellan tecken som stöd och tack. Och man kan säga att både tecken som stöd och tack är mera en metod att komplementera, att underlätta kommunikationen, medan teckenspråket, det är ett helt eget språk. Dagens första ord då, kan man säga, det kommer att vara ett ord som inte har med kyrka att göra, eller med advent, eller med jul. Men det är ett ganska viktigt tecken att kunna ändå, och det är hej. Och då gör man egentligen bara så här. Och då säger jag hej då.